men det känns bra. Nu har man ju landat i att vi är i final och vi har haft en lättare dag idag och känns som att nu börjar det trappas upp. Jag hörde att ni spelade till pingis. Ja, gick inte så bra. Linda sa att du var den som blev argast, den sämsta förloraren. Hur ställer du till det? Ja, nej, men det var en tråkig tävling tycker jag. Man kan inte köra pingis på en tennisplan. Så att det är ju inte konstigt att man inte vinner. Det är reglerna som du är fel på, inte ditt utförande. Nej, verkligen inte. Utan det är reglerna och de andra spelarna. Men Tyskland väntar. Det är en dålig svit Sverige har. Och det har varit ett föremål för många svenska tårar under åren. Är det dags för Tyskland att gråta? Ja, men det är väl det. Och det är väl just det som talar för Sverige. Att någon gång måste man ju bryta den här trenden. Och det som vi har visat upp hittills, om Tyskland har tittat på våra matcher tidigare, så tror jag att de är lite fundersamma hur de ska komma förbi oss. Har ni haft den här approachen som ni haft i OS mot Tyskland i någon match tidigare, eller har ni haft andra, gått in i de matcherna på andra sätt tidigare? Nej, men alltså det här självförtroendet som vi har just nu och med det här spelet som vi har, så tajta tror jag aldrig vi har varit inför en Tysklands match. Vad är de största svagheterna med Tyskland? Oj, svårt. De är ju riktigt duktiga. Men jag tror väl att det är deras tänk i deras huvuden. Vad som pågår där. De har varit i final tidigare och vunnit över oss flera gånger. Så att, jag tror det är det mentala som kommer såra.